Hej och välkomna, och välkomna säga till er också. Trevligt att ni är här. Gamla gänget, väldigt kul. Men vi måste ändå börja med det här, för vi började redan prata om det. Idag står det så här på Aftonbladets första sida. Smittan ökar i hela landet igen. Och igår så var det ju så att Paris och andra städer i Frankrike stängde. Det blev utegångsförbud, nödläge. Och det här sprider sig nu. Smittan sprider sig, och den här typen av nedstängning också. Det här kan pågå länge. Hur tänker ni? Jag tycker det är förfärligt. Det är ju alltså deprimerande. Och jag tänker nog väldigt, väldigt mycket på de unga. De som tog studenten nu, och de som... Ja, överhuvudtaget de som skulle ut i arbetslivet och ta de här tillfälliga jobben för att tjäna pengar, resa, skaffa sig den erfarenheten. Så man kan skaffa sig de första åren innan man bestämmer sig. Det är ju kört för dem. Mm. De måste ju skriva in sig på universitet eller börja en utbildning som man kanske inte är intresserad av. Det tycker jag. Och sen tycker jag väl kanske att... Ja, jag tycker personligen att det är oerhört deprimerande. Alltså. Mm. För när man blir äldre så är det ju... Jag känner inte att det finns en framtid längre. Utan är det här som man ska avsluta sitt liv med, att det ska vara på det här viset. Så det är ju... Det är tufft. Det är tufft för alla, men det är inte roligt att vara gammal i det heller. Mm. Kan ni bli förbannade på unga studenter som lite grann har struntat i att följa de här restriktionerna? I Uppsala till exempel har det ju blivit en smitthärd nu. Det har tagit fart. Mm. Mycket beroende på att studenter samlas och lever som de gör. Kan ni bli förbannade på dem? Jag vet inte om förbannade är liksom riktigt rätt ord. Man blir ju frustrerad av det. Samtidigt så förstår man också att det inte är helt oproblematiskt. Mm. Att man kommer att ha läget precis under de där åren när man är så expansiv. Och så att det, jag tycker att det är både och. Mm. Jag tycker så här att man... Jag vet ju att folk blir arga. Men jag tycker ju att livet är så kort och man vet inte vad man dör av. Så man ska ju följa reglerna och sådär. På krogar är det ju regler med kryss, och då sätter jag mig inte vid krysset. Men man får ju gå och äta på krogen. Mm. Alltså liksom, jag gör ju exakt det man ska. Alltså jag är i riskgrupp men lever som vanligt. Med avstånd och allt det där. Ja, precis. Mm. Och tvättar händerna har jag gjort hela mitt liv. Jag är extremt noga med allting och hygien. Jag tar aldrig på någon annan saker utan alkohol. Att jag har gjort det liksom sen alkohol infanns. Men vår livsstil, det gäller ju alla länder, kommer förmodligen att förändras för ganska lång framtid. Jag tänker när det gäller resa, anordna stora fester, bröllop, vad det nu kan vara. Men jag tycker det är jobbigt för oss föräldrar. Jag har ju barn, de där barnen har ju jag som aldrig kommer flytta hemifrån. Nej. Och jag ska då försörja. Jag kommer inte klara det. Mm. Jag kommer inte ha råd. Jag kommer inte fixa som kulturarbetare och försörja mina barn. Nej, men alltså, de är ju i den där sitsen. De får inga jobb. Kan inte skaffa lägenhet. Jag kan inte skaffa lägenhet. De har inte de pengarna. Så det blir ju väldigt svårt ekonomiskt liksom, för både barnen och föräldrarna. Man måste hitta en annan utväg, som han sa i England igår. Det var ett intressant program på tvåan. Att man måste hitta en medelväg att gå. Va? Man kan inte bara lämna alltihop och säga att ekonomin går sönder, äktenskap trasar sönder, misshandeln ökar, allt detta. Det kan vi inte bara lämna, utan man måste hitta en lösning på det. Va? Mm. För nu är ju uppenbarligen smittan... Kanske inte lika farlig va, som den var. Mm. Men jag tycker att det känns för jävligt om de inte hittar ett sätt att lösa det någorlunda. För han sa ju igår, Giesecke, det här kommer vi att få ha kanske i många år. Mm. Men jag tänker att den svenska modellen som är så omdiskuterad, är det det som är den här mellanvägen? Ja, alltså det verkar ju som de tyckte det igår. Mm. Den här engelska professorn sa ju det, att Sverige är de som har klarat det här bäst. Vi har flest människor som har antikroppar antagligen också. Men det svindlar ju när man tänker på liksom, ut samhällsperspektiv, vad som nu kommer kunna hända med så här, depression och liksom, ekonomiskt dåliga tider, när man ser liksom, att företag går i kurs och liksom privatekonomi är slått sönder, och vad det sen kan leda till vad det gäller ännu mer så polarisering eller populism. Eller, alltså det känns ju som att det är en brygd som är väldigt obehaglig. Hörrni, om jag byter ämne då, tänker jag prata lite framtid, så har jag på mig ett armband här som vi ska prata senare om ny teknik. Det här är ju intressant. Jag berättar lite för dig, Maria, här ute. Det här armbandet kan avgöra om jag
tycker om er eller inte redan när jag bläddrar bland mina kontakter. Men den nuddar ju inte huden. Nej, det här är egentligen en illustration av det. Men det kommer nu en forskare som har både armband och halsband som finns redan ute som gör det här. Och vad det också kan göra, den nya tekniken, det är att när vi sover så upptäcker den att du och jag har en liten lucka. Så då bokar den in en lunch. Men det är ju underbart sånt där. Ja. Det låter ju jättejobbigt. Ja, jag älskar min träning. Bara den här är jag helt förtjust i. Men vad gör den? Nej, men den mäter då, om man börjar titta på olika namn och sådär, Marie Göransson, då börjar den mäta puls och tänker. Och det sätter igång en hel rörelse i mig. Men kan inte du få avgöra det själv? Måste du ha för att ta reda på vad du tycker om oss tre? Alltså för mig är det ju så. Först blir man lite fascinerad av alltihopa, sen tänker man, som jag har blivit också av min klocka, men sen tänker man har ju det systemet redan. Ja. Man kan ju känna liksom, man ser ett namn men i sin kalender. Nej, det kan jag intyga. Så det är ju jätteintressant. Man kan ju, jag skulle behöva en klocka, för att man kan ju också gilla någon fast man stretar emot. Och så klockan säger, du tar nu och träffar den här personen. Sen kan man lägga upp sin hjärna så att den blir för evigad i ett moln. Ja, det vill inte jag. Det forskas just nu på det och allting går ju väldigt fort nu. Men vad ska man ha det gärna? Helst inte. Jag vill ha den kvar i mitt eget huvud. Ja, det kan du ha. Du kan förmodligen dela den, men den kommer leva för evigt i molnet. Nej, men jag tycker det är jättespännande. Det är jätteroligt. Men kan du berätta för mig, vad är det som är spännande? Nej, men det är bara spännande att det funkar så. Nu är vi ju i framtiden. När vi var små så trodde man så att alla skulle flyga till jobbet. Nu är vi ju fram. Du vet, vi har inte dött än, så vi får ju uppleva lite vad den här framtiden, eller hur? Man trodde ju så mycket konstigheter när man var liten. Och nu blir det ju ännu värre. Det blir ju saker man aldrig kunde föreställa sig. Det finns en liten grej man sätter på tanden som mäter hela tiden vad man äter och vad man dricker. Och det är kaloriintaget. Och också markerar att nu får du lugna ner dig med det här vinet. Nu får du inte ta ett glas till för att bli av. Det är bra med alkoholpromillan. Ja, men det känns som att det kommer bli väldigt omogna människor i framtiden som inte tänker en enda tanke eller inte utvecklas eller inte dra en enda slutsats av sig själv. Mm. Blir det mer rättvist? Gud, vilken bra fråga. Nej. Hur skulle det kunna bli det? Ja, men jag tänker nu i skolan så är det ju avgörande många gånger vad man kommer från för bakgrund. Och man då knappt behöver skolan, för nu kommer man liksom kunna få det där i sin hjärna på något annat sätt. Blir det bättre förutsättningar för människor? Ja, men det har varit bättre att se till så alla fick utvecklas utifrån, alltså inte via armband utan i sig själva i så fall. Det var bra, det var jättebra. Jag håller med. Allt det här har ju en jättebaksida naturligtvis om det släpps. Det är som gensaxen som fick Nobelpriset. Alltså, finns det inga regler som håller emot så kan det ju hända vad som helst. Och vad är en människa egentligen? Ja, men jag tycker det är skönt att dö innan allt ballar ur. Ni hör ju hur det här kan balla ur. Det blir ju jättekonstigt om det här ska fortsätta. För tekniken blir så avancerad. Jag tycker det är skönt att slippa. Så jag kan kliva av sen vid 75. Men då kan du lägga din hjärna i morgon så att du kan hålla koll. Att du kan kliva av vid 75, och så då lever jag. I min släkt lever alla till de är 110, så måste jag vara där. Usch, vad hemskt. Nej, men kliva av. Ja, nej. Men är det någonting av det här som blir lite kittlande, tycker du? Nej, inte ett dugg. Alltså, jag tycker man ska använda forskning till något helt annat. Det här är, tror jag, det är en sidogrej. Den kommer att vara kul ett tag. Mm. Men den stora mängden människor tror jag inte är intresserad. Man vill tänka själv. Men du är ju redan, om du har en mobil så är du redan under lupp. Och alla där ute vet, de som behöver veta det, vad du gillar, vad du inte gillar, och skicka reklamdesigner till dig. Så det här är redan där på något sätt. Ja, lite grann, men inte i det här formatet. Kolla, min klocka sa något nu. Den berättar ju för mig, du har ju en sån också. Mm. Nu sa den så här att jag ska sträcka på mig och röra på mig. Den berättar ju. Jo, men det är en annan sak. Men inte att vad man ska tycka om någon och så vidare. Nej, det är ett steg för långt tycker jag. Och vad gör man då? Vad kan man lita på de politiker vi har? För det är de som måste styra den här utvecklingen. Det måste ju bli lagar och liksom tydliga regler för hur långt man kan gå. I storebror ser dig. Här känner jag mig ganska konservativ. Jag bara känner att människor svälter, vi har pandemier, vi har en enorm ojämlikhet, vi står inför en klimatkris. Jag bara känner, använd tekniken åt det som är viktigt för hela planetens överlevnad. Mm.
Framförallt maten, va? Det är ju otroligt viktigt. Det kommer ju bli... Men om ni då vänder på det så kan man ju säga så här att vi har ett jätteproblem i världen med övervikt idag som har gått om det här med svält. Ja. Och då man har då en grej på tanden som säger... Men, då lyder man väl inte den? Vem lyder det? Men det hjälper ju inte de här svältande barnen, ja, men alla människorna, vet ju kvinnorna liksom. Där nere. Nej. Folk håller på att äta ihjäl sig i vissa delar av världen. Utan det gäller väl att hitta ett sätt att lösa det. Och att de inte har gjort det är ju väldigt egendomligt faktiskt, tycker jag. Att man inte har klarat det än, den stora svälten. Och nu lär den ju bli ännu värre när skördarna blir så dåliga i Afrika, va, till exempel. Så att vi kommer väl att gå mot en svältkatastrof, förmodligen. Mitt i alltihop. Och det kanske man skulle forska lite mer. Och samtidigt tänker jag att vi ska prata, jag ska prata med Nina Björk om det. Det inreds för hur mycket pengar som helst nu. Mm. Jag fick en siffra här, 18,5 tror jag var, miljoner har omsatts. Miljarder förstås. Som har omsatts här bara på 3 månader. Och allt det då, inredning, blommor, allt det här. Och utanför så är det... En pandemi som pågår och människor blir arbetslösa och sådär. Och det hänger säkert ihop. Ja, man behöver skydda sig och glädja sig. Ja, säkert. Den siffran, vad, vilka länder gäller det? Det Sverige var det här nu. Det är fruktansvärt. Otroligt alltså. Jaha. Man kanske dör. Jag känner så. Jag, om jag får ett rum, vilket jag kan... Jag sover ju på soffan. Men nu kanske jag får ett rum i min egen lägenhet som jag har köpt. Då ska jag inreda den. Hörrni, nu blev det väldigt... Det är ju tungt. Vi kan inte sitta här och lösa världsproblem. Nej. Men vi ska prata om snarkningar istället alldeles strax. Och jag vet inte om du ligger och snarkar där, Linda, på din soffa. Eller om ni har legat eller ligger bredvid någon som gör det. Hur ska man göra med en snarkande person? Eller sig själv?